sig lite från sidan, men nu blir det fort på honom. Oj, det var ju grenarna med. Och det var en gren till. Det är som sagt lite lurigt. Man kommer runt husknuten så blåser det rätt bra. Man ser inte vinden nu. Man tar en titta på vingen. Ja, det funkar det, ja.